Men jag fattar inte, sitter de där snörena? Var sitter de runt? De kanske sitter där fram. Nej, jag tyckte de sa att de satt runt. Alltså gul när var under, nu är den vit. Titta vad blöt den är. Och bort klockan. Allting måste ju skjuta ut, allt möjligt. Han är där inne och gör någonting, ser du? Ja, då.